Hej och hjärtligt välkomna till kvällens Förlaget Live. Idag ska vi tala om den nya underbara bilderboken Är det jag? Som utkom tidigare i höst. Och den är skriven av Sanna-Sofia Vuori och illustrerad av Anne Vasko. Och jag heter Amanda Marström, jag jobbar som redaktör här på förlaget. Och för att ni ska komma in i rätt stämning och få en känsla för boken så tänkte jag att vi börjar med att titta på en boktrailer. Välkomna hit. Jätteroligt att få tala med er om den här fina boken. Jag tänkte att jag först börjar med att presentera er helt kort och ni får sen säga några ord själva också. Sanna-Sofia, du har tidigare skrivit 2 bilderböcker, båda utkomna här på förlaget. Och Ägge var Finlandia nominerad 2018, så du känns redan som en otroligt erfaren och mångsidig författare. Men du gör också mycket annat. Berätta lite kort om dig själv. Ja, jag gör lite av det mesta. Så där jag har Estrids bokklubb till exempel, jobbar jag nu med. Eller det har jag gjort i 5 år, men just nu har vi en inspelningsperiod på gång med den. Säsong 7 faktiskt. Och ja, så skriver jag manus för en tv-serie just nu som jag inte får berätta desto mer om ännu. Och ja, vad gör jag? Teater har jag hållit på med. Ja. Jag också registrera. Mångsysslare. Och vad är det du kallar dig? Vad är det? Uppfinnare? Påhittare har jag skrivit. Ja, det är härligt. Och det är du verkligen. Och Anne Vasko, du är författare och illustratör. Och du har gjort, jag vet inte hur många bilderböcker, har du en självkoll på hur många? Mä itse asiassa laskin tänään, niitä on 40. Tämä ehkä saattaa olla 40, mutta 20 vuotta siinä ehtii. Just det. Ändå ganska otrolig takt. Och du har också varit Finlandia nominerad för bland annat Gällorna Suuri, som du borde skriva och teckna själv. Ja, berätta lite något mer om dig. Hur har du kommit in på att bli, hur blev du illustratör? Se on pitkä tarina. Meidän puoli tuntia ei ehkä riitä siihen, mutta voi ehkä sanoa, että mä oon ollut aina kiinnostunut lasten kulttuurista ja tavallaan mun käsiala on sopinut, että mä oon enemmän tuolta niin kuin taideteollisuuden kautta sitten sukeltanut tänne niin kuin sanoihin ja kuviin. Ja ne on mulle hyvin rakkaita, että tavallaan olen kyllä silleen unelma-ammatissa, että mä saan tehdä ihanien kirjailijoiden kanssa ja sitten välillä vähän seikkailla oman pään sanoissa myös. Että teen aika paljon tällä hetkellä kirjoja monenikäisille ja sitten tai siinä niin kuin lasten kulttuurissa ja sitten ihan postimerkeistä seinämaalauksia, että tämä skaala on tämmöinen niin kuin pienestä iso. Joo, du har ju en otrolig sådär känsla för färg och det är verkligen sådär att man ser din designkunnande just att du är skicklig på mönster och så vidare, men vi ska tala mer om det lite senare. Ja, men den boken som vi ska tala om idag är ju Är det jag? Och det är en bok för riktigt små läsare, så där 1-2-åringar. Och barn läser den tillsammans med sin egna vuxna. Och i boken så är det här barnet ute på en promenad och upptäcker olika jättespännande saker på vägen. Och på slutet kommer barnet hem till en trygg famn och ett tryggt hem. Men jag tänkte att vi skulle börja med att läsa lite ur boken. Och vi har sagt att Sanna-Sofia, du får läsa några uppslag och Anne Vasko bläddrar och visar upp bilderna. Mä yritän parhaani täällä. Är det jag? Nycklar, mössa, skosnören och så nycklarna igen. Är jag med?
På hemmavägen hoppar någon som luktar lera. Är det jag? Nej, nej, nej. Det är fru Groda som plaskat i gyttja. Bakom björken finns små som smakar syrligt. Är det jag? Nej, nej, nej. Det är gröna blad på lägsta grenen. Vid vägen ligger några varma, fuktiga. Är det jag? Det vi på något sätt också hade i tankarna, jag vet att då när vi började tala om det här manuset med Sanna Sofia och med dig också, så funderade vi på det att babyböcker är ofta ganska små. Att just för 1- och 2-åringar så görs det små böcker, liksom för små människor. Men att framförallt Sanna Sofia hade liksom en dröm om att göra en riktigt stor bok, men för små barn. Och att man då kan använda den till exempel som en fond när man leker, och sen är det en sån här hel värld som man dyker in i, och det där avlånga formatet också gör att det blir en sån här härlig panoramavy, och det har vi ju verkligen lyckats med här, att dyka in i den. Men Sanna, berätta lite mer om idén till den här boken och hur den föddes och så där. Helt den första idén så var min man som sa att det skulle vara att en sån. Men det har visat sig senare att han tänkte att det var kaniner i den här boken. Men det här, det är det ju inte här nu, utan det är en människa som kan vara vem som helst. Och kaniner som funderar att saker som de ser och upplever, att är det den där kaninen själv. Och ja, så tyckte jag att ja, det här är en bra idé. Och så började jag fundera på den. Och den har ju läst den här texten genom olika kringelikrokar, bara av en del var mindre lyckade än andra. Men på vers var den i något skede. Mm. Och då lärde jag mig faktiskt att jag kan inte skriva vers. Och min respekt för människor som kan skriva på vers så steg liksom verkligen. För det är ju helt omöjligt. Men så därför blev den nu sån här. Som den också var från början, det med där vers var bara en sån där hajrahdus. Ja, någon slags avstickare på den här promenaden, ja. Den perfekta boken. Hur är det här ert första samarbete? Hur hittar ni varandra? Hur, liksom, ja, hur kommer det sig att ni gör den här boken tillsammans? Vem ska svara? Se oli varmaan varsin version. Mä luulen, että Estrids Bookklubben ehkä vähän niin kuin yhdisti meitä, mutta aika nopeasti varmaan päädyttiin siihen, että jotain on tulilla niin sanotusti, keitetään uutta kirjaa, ja mun mielestä idea tällaisesta niin kuin isosta kirjasta pienille on mun mielestä, niin kuin mä lähden aina tällaisiin ei nyt voi sanoa, että kokeellisiin, mutta tavallaan ehkä vähän missä pikkasen myllytetään sitä kuvakirjan niin kuin rakennetta ja ehkä formaattia ja kaikkea, niin ne on mun mielestä silleen, niin kuin, että todella niin kuin tykkään ideoida ja siis tällaisesta rohkeudesta, mikä Sanna Sofialla oli tässä niin kuin mielessä, niin musta on ollut ihana projekti. Sanna Sofia, du drömt om att jobba med Anne? Ja, alltså jag bjöd henne som gäst till Estrids bokklubb då, för skulle det ha varit i bokmässan för 2 år sedan. Kanske något sånt. För jag kommer ihåg att jag i alla fall då gick och tittade på Annes uppträdande med hennes och Kajsa Happonens bok Mor. Och sen så pratade jag med henne där. Och då pratade vi om Estrids bokklubb. Så kring där. Och sen så tänkte jag att hej, hon är ju jättebra. Att jag vill också göra en bok med henne. Så var det väl ungefär. Och så frågade jag och så var hon helt sådär med genast. Och det uppskattar jag jättemycket. Jag tycker det är roligt. Jag tycker det är som man ska göra saker och ting, allting. Att man får en idé och så gör man den bara. Sen om det blir dåligt så blir det. Men att om man inte gör det alls så är det bara blä. Ja, och det här blir ju verkligen helt strålande. Och det verkar som att ni också har hittat varandra, eller liksom passar ihop på något sätt. Vi hade ju hemskt roligt medan vi jobbade med den här boken, trots att det var under pandemitider. Men i varje fall så gick det ju. Bra. Jag tänkte på det här att Anne, du som både skriver själv och illustrerar dina egna texter och sen illustrerar du också andras texter. Så hur känns det när folk närmar sig dig med en text? Är det hemskt annorlunda än att hitta på helt själv och sådär?
Vai tämä on aina sellainen mun mielestä, niin kuin, musta on ihana tehdä, mähän en itse tekisi tällaisia tai osaisi tehdä niin kuin, tällaisia hienouksia, mitä esimerkiksi Sanna-Sofia ja monet muut, kenen kanssa on tässä työskennellyt vuosien mittaan. Ja sitten mä tykkään erityisesti, että siellä on vähän ehkä, ei nyt aina tarvitse olla kokeilevaa, mutta kuitenkin sellaisia ääniä, missä pääsee vähän testailemaan ja niin kuin haastamaan sitä omaa kuvitusta. Ne on aina mielenkiintoisia. Ja mun mielestä lastenkulttuuri on lähtökohtaisesti jotenkin, siellä voi vähän olla villi tietyllä tapaa. Lapset on hirveän mun mielestä vastaanottavaisia niin kuin visuaalisesti ja sitten ehkä aikuiset tykkää laittaa enemmän niitä rakenteita ja sellaisia, niin kuin, että miten on totuttu tehdä asioita. Ja ehkä omat kuvakirjat on sellaisia laboratorioita, missä mä vähän testailen. Ne on tiettyjä kysymyksiä, missä mä lähden vastaamaan, että nyt mä tein Etana Editionille sellaista trilogiaa, missä mä kokeilen, että miten voi rakkaudesta ja rikoksesta ja rauhasta kirjoittaa niin kuin pienille lapsille. Että ne on vähän sellaisia mun omia etsikkomatkoja, niin sanotusti. Ja niitä mä teen sinne säännöllisesti väliin ja sitten seikkailen niin kuin kirjailijoiden kanssa täällä erilaisissa maailmoissa. Ja joo, tykkään kovasti tällaisesta niin kuin aivojen jakamisesta ja työpareista. Se on ihanaa. Joo, det låter som en fin att få fint att få kombinera liksom de här båda världarna, att just att samarbeta och sen att få förverkliga sig själv och att som du också kunna göra hela biten själv. Hur är det Sanna-Sofia eller vi talade ju redan om att den här eller att det fanns många versioner av den här texten och att den levde lite under den här processen då boken blev till och sen nu här i den här färdiga boken så finns det egentligen inte så hemskt många ord. Den är liksom ganska så där avskalad och de orden som finns där är så där helt perfekta. Så du har liksom valt ut till exempel moln och groda och vissa sådana saker som man då tänker att barn känner till. Men hur liksom researchade du? Hur kom du fram till att det är just de här sakerna? Och inte en massa andra grejer som du ville ha med i den här boken. Var det liksom svårt att göra det här urmalet när det ändå är så där jättesparsamt med text, tänker jag? Svår fråga. Jag tror att jag kanske skrev så där bara skrev och så valde jag det bästa av det. Och så var hela processen ju ganska mycket så där att skala av. Ja. Skala av ord och skala av uppslag som att det blev då väldigt. Jag tror att det är ungefär så att det är per sinne är det liksom en sak som man upplever. Och jag tror att det kanske fanns två i början och så fan så här. Men att så avskalande det är kanske processen då. Ja. Mer, och att det ska låta så där trevligt i munnen när man säger de där orden och att de ska passa ihop med sin innebörd och så där. Ja. Ja, det har du verkligen lyckats med. Den känns ju så där, den är väldigt behaglig att läsa högt för sitt barn. Dels är den inte för lång så man orkar ända till slutet. Och sen vad du säger så är det liksom, den är skön att läsa högt för att varje ord är verkligen övervägt och så där perfekt helt enkelt. Men berätta lite, hur kändes det sen när Anne började illustrera den här lilla texten och du började se de här världarna? Blev det ungefär så som du hade tänkt dig eller fick du något helt annat sen? Alltså, det var jättekiva. Dels så blev det liksom mycket bättre än jag hade tänkt, vilket alltid är roligt. När man har tänkt sig någonting att det blir säkert ungefär så här och så blir det ungefär så, men det blir ännu bättre. Mm. Och sen så dels var det också sådär exakt så som jag hade tänkt. Eller, det är alltid med illustratörer spännande att man på något sätt, medan man skriver eller jag, så har jag ändå så mycket sådär i tankarna just den stilen som den personen har. Att jag vet inte, det skulle vara spännande att se hur annorlunda det skulle bli om det sen också skulle ha varit någon annan som illustrerar. Att jag inte skulle veta vem det är som illustrerar medan jag skriver. Att förlaget sen ska meddela att nej, det är inte alls Anne. Men,
Eller göra två versioner så att man sen skulle ha eller många ännu fler versioner. Det skulle ju vara otroligt spännande faktiskt att se och jämföra. Ja. Nu tycker jag ju att det här just Sannas Pia, din text och Annes bilder, att de verkligen så där passar helt perfekt ihop. Just som jag sa med att de där orden, att de få som finns är perfekta. Så sen är det också så där att de här färgerna och liksom det som finns i bilden också är väldigt uttänkt och perfekt. Och det här är ju då en kram. Man ser hur den här boken faktiskt så där kramar den lilla läsaren. Det som var tanken från början som du Sanna och Sofia talar mycket om är att det ska finnas det här, att det är barnets perspektiv och att man rör sig i den här boken liksom med barnets blick. Och en grej som vi talar mycket om var det här att man ska aldrig se någon person i bild. Att inga människor syns och man ska då i och med det här inte heller veta om det här barnet till exempel är en pojke eller en flicka eller om den vuxna är en förälder eller kanske en mormor eller någon helt annan. Och det här var ett, en tanke och ett krav som du också hade. Så Anne, berätta lite när du fick höra om det här. Blev du liksom skräckslagen? Eller tänkte du att det här? Ja, se oli mun mielestä kyllä. Niin kuin, että kun mä odotin tekstiä, Sanna-Sofia oli sille, että tähän ei tule mitään hahmoja. Mä olin sille, ei mitään hahmoja. Että se oli todella, ei mikään helppo. Ja tietenkin ihmiset voi arvioida, miten me onnistuttiin, mutta että tavallaan mulla on ehkä sellainen, no ei paluuvika, mutta jotenkin mä kaikille pienille, ihan kaikille mä teen sen silleen, niin kuin, että se menee melkein todella niin kuin kunnianhimoisesti ne kirjat ja pitkään ja hain sitä ratkaisua, niin kuin, että mikä se voisi olla, mikä se on se näkökulma, mistä katsotaan niin sitä polkua. Ja tässä ehkä menee sellainen... että se lähtee sieltä kodista ja menee sinne takaisin sinne kotiin ja sä oot vähän koko ajan niin kuin siinä polulla ja se näkökulma muuttuu, sä katot läheltä ja vähän ylhäältä ja se oli ehkä sellainen perspektiivi, jolla siinä sitten niin kuin leikki. Mutta koko aika ajatellen silleen, että miten se lapsi niin kuin näkee ja myös... Että tavallaan niin kuin miten myös se rytmi siinä sivun käännössä ja kaikessa, että sitähän me yhdessä mietittiin aika paljon, että niin kuin, miten tämä niin kuin toimii ja mitä sieltä ehkä näkyy ja mitä kohti me ollaan menossa ja mikä jää taakse. Ja, joo, mutta se oli mun mielestä aika kiva palapeli, mitä oli niin kuin mielenkiintoinen ratkaista. Ja ehkä myös silleen, että niin kuin mä aina ajattelen kuvituksissa, että siinä on jotenkin, ne voisi periaatteessa olla totta. Et mä tykkään mielikuvituksesta, mutta mä tykkään, että siinä on joku sellainen todellisuuspohja ikään kuin siinä mielikuvituksessa. Ja sitten myös, että ne ei ole ihan loppuun asti jotenkin kuvitettu, että sä voit sen oman kokemuksen kanssa vähän siirtää ehkä pikkasen sinne, niin kuin, että tämä voisi olla mun kotipolku tai mun kotimatka. Että sitä ei ole ihan loppuun asti jotenkin kuviteltu ja mielikuviteltu lapsen puolesta. På något sätt tänker jag när jag tittar på de där bilderna att det är väl just så här som en liten tvååring ser världen, att det är så här en lampa, den är liksom, att man har lärt sig att så här ser den ut och sen behöver man liksom inte överförklara det, utan det är nästan som symboler på ett sätt i bilden. Mm. Yeah. Att, så ja, vi hoppas att de små barnen... ja tavallaan se on myös ehkä samanlaista niin kuin semmoista peiliä Sanna-Sofian tekstille, joka jättää myös hyvin paljon niin kuin auki. Et mun mielestä siinä koko kirjassa on sellainen hengittävyys. Joo. Jota etsittiin. Joo. Joo. Och den här ganska sådär filosofiska frågan om att är det ett jag? Och att man såhär tittar på sin omgivning och sen funderar på vad man själv finns på något sätt i förhållande till allt som finns runt omkring och sen kanske bygger upp sitt jag utgående från det, så den, liksom den här texten bjuder ju också in till att verkligen så där, hitta på egna sådana här uppslag på ett sätt och fundera, är det jag med alla möjliga andra saker också. Men berätta Sanna-Sofia, har du det här, just kring den här är det ett jag-frågan, har du testläst den här nu med några småbarn och hur har de reagerat på texten och bilderna? Jag testläste den alltså innan det var en bok, så testläste jag den med en då tvååring som förstod den filosofiska innebörden helt bra. Den kanske är en ovanligt smart tvååring, men det här, men där
så tänker jag det där att är det jag? Så man liksom formar ju sitt jag i förhållande till andra människor och i förhållande till den omgivning som man är i. Så det är ju liksom, det är viktigt att ha den där omgivningen och det är viktigt att, att fundera hur saker och ting ser ut och hur saker och ting doftar och hur saker och ting känns och låter för att sen kunna liksom bilda sig sitt eget jag, att hur låter och doftar och känns jag och är jag, liksom, jag i förhållande till resten av världen. Det blir ju jag. Att man är inte ett jag om man inte har sin omgivning och sina människor. Mm. Och det är just som, det tal, som vi talade om tidigare just här, att det, jag tyckte det var jätteviktigt att det inte skulle i den här, eller jag ville testa på, jag tyckte det var viktigt att få testa att hur går det att det inte finns något jag i den där boken, att det är den där läsaren som blir det där jag, eller som är det där jag, så där som att det här är manuskriptet och läsarbaren är aktören och bilderna är kulisserna och det här scenografin i boken och blir då den som läser för den regissören, för det kanske jag vet inte. Absolut. Ja, det här är liksom så mycket mer än en bok, det här är en hel sån här performance på något sätt. När man och där tänker jag att om det liksom inte är någon på den där bilden så kan det ju vara vem som helst, och om det är vem som helst så kan det vara just jag. Absolut. Sen tänkte jag också på den där är det jag-frågan, att barn i något skede så frågar de ju också att vad är det där om allt, eller varför är det på det här sättet? Och på ett sätt är ju den där är det jag-frågan, det är ju liksom, på något sätt är det ändå samma sak, för det är sådär uteslutning, eller sådär att det att du frågar att vad är det där, det är ett moln. Så du kan lika gärna fråga sådär att är det jag? Nej, det är ett moln på ett sätt. Att det blir liksom ett sådant extra lager där man sätter sig själv just in i sin egen verklighet, som är helt härlig också för en vuxen att tänka på. Musta toi on vielä kirjana ehkä sellainen niin kuin aktivoiva, aktiivinen tavallaan, että se mun mielestä synnyttää keskustelua. Ja se, joka mun mielestä on aina hyvissä kirjoissa semmoinen niin kuin jotenkin, että se jatkuu sen kirjan lukemisen jälkeen ja siinä jotenkin voi ajatella, niin kuin, että ehkä mennään seuraava kotimatka hieman avoimimmin aistein. Och det tycker jag nog att de barn som jag har läst den här med, så de har också, alltså de har visat sådär en viss nyfikenhet också, att de fattar ja. Den här grejen och de fattar att när man läser den här boken att det är på ett sätt lite samma situation som just när de faktiskt går hem från förskolan då, eller något ja. I den stilen, att de är mycket smartare än vi kanske skulle tro, eller mer avancerade i sin läsning än som tvååringar verkar det som. Mm. Det som jag nu ville fråga är just kring det här då, att man till exempel att ni inte ville visa några personer och att det ska inte finnas kön eller så här, så det är ju, på ett sätt är det ganska utmanande både för er och också kanske för någon läsare som är van vid någon slags traditionellt sätt att berätta, men hur tänker ni kring det här som bildarbokskreatörer, liksom just våga testa nya saker? Att kände ni liksom att med det här att det var att ta en stor risk just med tanke på att hur folk förstår den eller hur många som vågar köpa den eller sådär? Eller sen är det till och med som att det är skyldighet på något sätt att testa lite nya grejer? Sanna-Sofia? Jag ser det kanske som min rättighet mer än som min skyldighet att testa. Och det ser jag ju som en jättefin sak. Att testa var det ju, och jag hade nog tänkt att det kan gå helt åt skuttan, men det tycker jag personligen absolut inte att det gjorde. Jag tycker att det blev en jättebra bok, men jag kan ju se att många kanske tycker att den är jätteunderlig och att det här är ju inte ens en bok, men ja, att testa, det var ju mycket att testa, det tycker jag var härligt att få göra. Och sen har vi funderat med Anne också att vad man annat kunde testa på så där kring den, och det talade vi den i ett tidigt skede när vi började med den, att den ska ha allt möjligt sådant merch runt sig. Nej, men alltså sån här liksom bygga världar, liksom en utställning är på kommande på riktigt 2022 kring den, som då att man kan liksom ännu mer dyka in i den där berättelsens och bildernas värld med ännu flera sinnen, och det skulle vara. Ja, och ännu större bilder. Ja, ännu större. Och testa på och känna på saker. Så här, så det tänkte vi. Ja. Och det minns jag, det var jätteroligt i början av processen. Jag minns att jag då tänkte att
att vitsi, vilket roligt det här arbetspar att ha. När vi började på, vi satt på mitt arbetsrum och så funderade vi allt möjligt vad man kan göra, och så tänkte vi att det skulle vara en massa, att boken skulle ha allt möjligt kiva. Så det kändes bra att få testa och liksom gå helt crazy med det. Så det känns kiva. Jag ville nu här på slutet, vår tid började, att det har gått ruskigt snabbt. Vår tid började ta slut. Men jag ville nu lyfta upp att här helt i slutet av boken så finns det faktiskt ett ansikte som ser ut så här. Och jag tänkte att Sanna-Sofia, vill du nu berätta lite om den här bilden och vem som har... Oj, nu syns den inte bild. Där. Den som har den. Där är då två ansikten som illustratör Matilde Vuori har gjort. Och hon fick det som uppgift att illustrera. Men en stor människa och en liten människa. Mm. Och det där är hennes bild på det. Hennes syn på det. Och den det här... Jag minns vi talade i någon annan intervju med Amanda att behöver barn se ansikten. Att jag tycker de att det är intressant. Och det tror jag absolut att de gör. Och det var bland annat en sån där liten... Det här rädsla som jag hade. Att behöver de det? Och då tycker jag ju att det är jättebra att i de allra flesta böcker så finns det ansikten. Men det behöver inte betyda att det måste finnas i alla. I alla. Och sen tänker jag att den här bilden på slutet, den blir liksom extra effektfull här. För att vi har inte sett några ansikten hittills. Så en bekant tvååring till mig som läste den här boken. Så sen när hon kom till den här sista bilden så var hon sådär, här, det här är jag. Att när hon såg liksom något som såg ut som en människa. Så då... tyckte hon ändå att det var ändå mest hon jämfört med alla moln och berg och gyttjepölar som hon hade sett hittills. Så tyckte hon att denna människan var ändå hon. Så det var ju också... Ja, den här alltså är då illustrerad, den här sista sidans illustratör var alltså då nyss fyllda 4 när hon illustrerade den i en 2,5-årings stil, måste det tänkas. Äkta huvudfoting, ja. Bra, no, men nu har det gått en halvtimme, det var härligt att tala med er. Och jag påminner ännu er alla där hemma att ni får köpa den här, Är det jag? Eller sen någon annan bra bok från förlaget, till exempel som julklapp till någon med rabattkoden LIVE. Och då får ni minus 25% rabatt. Ja, vad annat? Nu får vi väl säga hej då och fortsätta fundera på vem vi är. Ja, det här var ännu viktigt. Ja. På baksidan finns en spegel som man kan ännu sen fundera att är det här jag? Kanske. Lite suddig, men säkert ja. Okej, men i de här stämningarna. Tack så hemskt mycket, det var roligt att tala med er. Hej då. Tack, det var bra.